Förra gången vi sågs, det var för 4 år sedan det, och då bowlade vi. Jag tror faktiskt att jag vann. Håkan Hellström skulle precis släppa skivan Det kommer aldrig vara över för mig. En platta som tog honom ytterligare ett steg i karriären och till utsålda Ullevis 3 gånger om faktiskt. Idag går det faktiskt inte att bli större i Sverige än vad Håkan är. Nu har vi träffats igen. Vi sågs i replokalen i Göteborg inför sommarens stora turné som tar honom till Ullevi igen och bland annat till Stockholms stadion. Idag är det också smygpremiär på turnén i tyska Berlin. Hur kunde det bli så här stort för Håkan? Och hur tar han sitt artisteri vidare efter detta? Här är Håkan Hellström. Jag är ju lyckligt lottad att jag har liksom en sysselsättning där jag får vara med mina kompisar. Det är inte alla som får det. Och dessutom spelar rock'n'roll hela dagarna. Så det är få förunnat att göra det jag gör. Det är kul. Och vad tror du det beror på? Att det blev så? Att det kunde bli så? Och att det fortsatte även förra sommaren? Jag vet inte. Vi gör ju aldrig någonting halvdant, åtminstone. Man kan beskylla oss för en hel del, men just halvdanhet gör vi inte riktigt. Det kan misslyckas på andra sätt ibland, men inte just där. Men jag vet inte varför, men jag tror en del av orsaken... Orsak låter så negativt. Anledning, ja, precis. Det är att vi har hållit ihop länge i det här bandet och tillsammans liksom gjort musiken bättre och bättre live. Att det blir roligare och roligare att komma och kolla och digga liksom. Jag hoppas att det är det. Sen kanske plattorna har någonting med det att göra också. Kvaliteten på dem. Men då tänker jag så, och nu ska ni ut på sommarturné också. Då blir det 2 Ullevi till, tror jag. Och det blir Stockholms stadion och en del stora festivaler och så. Du är inte rädd för liksom att hamna i liksom att du bara tvingas upp, eller tvingas, det låter också negativt, men att du måste liksom vara på de här stora ställena. Alltså, hur tar du det vidare om du står, menar jag? Alltså, som artist. Nedrustandet av denna, ja, arena. För större arenor i Sverige kan du inte spela på, menar jag. Nej, alltså det där fallet neråt kommer ju naturligt. Så är det ju. Så den behöver man ju inte direkt planera för. Man kommer ju alltid falla. Allting som slängs upp kommer alltid gå ner igen. Och det kommer jag också göra. Men... så jag har varit på de där klubbarna och sovit på logegolv och toalettstolar eller vad det är för någonting man har sovit. Och nu är det plötsligt fina ställen. För mig är det här någonting nytt. Det är inte så att jag är van vid det här, utan det här är helt nytt för mig. Jag har 25 år av logegolv och små klubbar bakom mig. Och det här är bara en kort period i det jag gör. Så jag tycker det är spännande att se sig omkring här när man befinner sig här. Wow, så här kan det vara här liksom. Sommaren så ska vi spela så att alla som vill får komma. Och om det blir fullt på en, då bokar vi en till. För att det ska finnas plats på alla spelningar. Och sen sätter vi punkt för det här liksom. Alltså livet då, hur har det förändrats de här åren? Jag menar, kan du gå ut på gatan här och planera och gå och ta en glass på någon kiosk? Ja, ja, herregud. Det är jag ju. Jag är ju att spela fotboll med mina pojkar varje dag nästan uppe på fotbollsplan. Och det är liksom inget konstigt alls.
Ja, jag gör ju en massa andra saker också, förutom att spela fotboll. För du vet att du sa då, för då följde du ena sonens fotbollsträningar. Jaha, var det det? Ja. Jag har blivit mycket kött om fotboll. Så mycket är det faktiskt inte. Nej. Men du sa det, då tänkte jag bara sådär, om du känner att du fortfarande kan göra den typen av grejer. Liksom, och tänka på Håkan, privatpersonen eller familjen och liksom kunna vara ute. Eller? Ja, absolut. Ja. Det har jag aldrig haft några problem med. Och det är aldrig några konstigheter. Det händer det offentliga, det är mest att så här, att folk av olika typer närmar sig liksom och pratar om saker och ting, och jag tycker det är skitkul alltså att lyssna på vad andra människor håller på och gör. Jag är mer intresserad av dem än vad jag är av mig själv. Idag exempelvis fick jag ett otroligt förvirrat brev från en gammal man som ville marknadsföra ett diskmedel som han tyckte att vi två tillsammans borde göra. Och ja, det är ju så absurt att man måste ju tycka att det är kul på något sätt att bara skratta åt. Lite galet sugen allt på att svara. Vad sa du? Lite sugen på att svara nästan. Nej, det är lite skraj också, ja. Men det finns ju någonting. Ja. Så här, det är ju någonting vansinnigt som har hänt. Men det är också väldigt roligt att få alla de här galenskaperna serverade framför sig. Är det viktigt för dig att vara omtyckt då? Ja, det tror jag att det är för alla människor. Att vara, känna sig omtyckt. Och, men det finns ju olika liksom, nivåer av att tycka om någon. Alla behöver någon. Så är det. Och det gör även jag. Men jag hade definitivt klarat mig bra utan all den här kärleken som jag har fått. Det hade jag. Jag har ju en familj och sådär, liksom, och vänner. Men så jag har bara fått extra mycket av det där. Sen så finns det ju, sen är det ju inte alls så att alla tycker om det jag gör, utan folk, det finns ju väldigt många som tycker att det är avskyvärt och sådär, det som jag sysslar med. Och det är okej. Det är helt rätt också. Fast det har ju egentligen varit, en del av Broder Daniel och sen din egen karriär, alltså det här lite underdog-perspektivet. Liksom. Men hur mycket underdog är du idag egentligen? Liksom? Ja, alltså ett sånt perspektiv är ju ingenting man kan skapa egentligen. Eller ens omvandla. Det går ju inte att bli en annan. Det är, vem har någonsin blivit det? Man kan inte bygga om sig själv liksom. Och det har inte jag heller gjort. Jag betraktar mig inte heller som någon på endera sättet som en framgångsrik person eller en underdog. Jag har ingenting av det där. Jag vill både och liksom. Jag har ingen sån tydlig självbild. Det tror jag inte heller att folk har. Och jag är inte alltid underdog, eller jag är inte heller alltid framgångsrik i saker och ting. Ja, det är det enda jag kan säga om det egentligen. Det är, senaste minan du gick på då? Du sa att du inte alltid framgångsrik på det. Den senaste minan? Ja, precis. Så där som du kände att det där var inget, det där gick inget bra. Hela tiden, ja. Oavbrutet. Ja. Alltså idag har jag gjort massa grejer som är fel bara. Och sen jag betraktar mig inte som en så här lyckad eller misslyckad person. Jag är bara en vanlig snubbe liksom. Jag tänker inte på det offentliga eller någonting, eller musiken särskilt mycket. Det jag tänker på är familjen och sådana grejer. Det här andra, jag har ingen aning. Men det är ju det viktiga, att tänka på de man gillar, eller hur? Ja, visst. Ja. Så att om saker och ting, hur jag betraktas eller vad jag... Ingen aning. Men jag hoppas att det är på ett bra sätt som jag har blivit betraktad på, såklart. Det hoppas jag. Man vill ju absolut bli omtyckt. Det ska man inte sticka under stolen. We'll be right back.
hur kände du liksom, jag menar, det pratas ju ständigt och jämt om samtiden vi lever i och att det är oroliga tider och det händer det ena med det andra och ja, olika saker, allt ifrån politik till händelser som sker på andra sidan Atlanten eller i Syrien eller vad det kan vara. Hur mycket funderar du på sånt? Hur mycket påverkas du av det? Påverkas väldigt starkt av det. Jag tycker det är hemskt det som sker på alla fronter nu. Liksom, det är otäckt allting. Väldigt otäckt. Och jag har inget filter riktigt heller, så allting tas ju in liksom, hela tiden. Så jag var tvungen att sluta läsa tidningar och titta på tv. Så jag vet inte vad som har hänt det senaste året. Jag har inte tittat i en enda tidning en enda gång det senaste året. Du medvetet släckt ner på något sätt? Ja, sen förra våren typ så släckte jag ner allting. Jag har sökt på Zlatan några gånger, ska jag erkänna. Faktiskt, det är det. Men jag har faktiskt inget annat. Och jag tror kanske många känner så att det är rätt tungt nu. Rätt tungt, det är sjukt tungt. Mm. Är det för jobbigt eller orkar inte ta in det? Eller liksom, kan du inte ta in det? Eller känner, hur tänker du? På något sätt så måste man ju ta in saker ändå för att kunna liksom, inte bara strutsa ner huvudet i sanden liksom. Men fan, man måste ju kunna välja själv också om man vill göra det eller inte. Men det är så mycket elände att liksom, man märker att det tar fel skruv i en liksom. Då ska man nog försöka se positiva saker bara liksom. Omge sig av bra saker, kärlek och liksom fina grejer. Inte det här hetsen som är nu. Det är sån jävla hets liksom. Åt alla håll, alla hetsar mot varandra. Ja, jag kan ju ingenting om såna här grejer så att jag är fel person. Ja, känsla kan man ju inte ta ifrån någon. Nej, det kan man inte göra. Nej. Precis. Nej. Du, vad ses vi om 4 år igen då? Ja, precis. Vi får väl se. Nu ska vi ju göra de här sista stadionspelningarna. Där freudiansk felsägning i mitt undermedvetna som alltid säger att det här är det sista. Det är sista gången vi är här på toppen. Men så tycker jag man ska tänka, för att då tar man sig tid och njuter av utsikten där på toppen. Och jag ser alltid de här grejerna som sista grejerna. Det här med att spela på Ullevi och så, det är alltid första och sista gången för mig. Och ja, det blir skoj. Jag hoppas att de som inte har kunnat komma tidigare, att de kommer i sommar och tittar. Det vore skoj. Sen får vi väl se, det kanske är utanför någon klubb nästa gång om 4 år. Ja, om du bor kvar i Sverige då, tror du det? Jag bor definitivt kvar i Göteborg. Det gör jag. Men jag tror att det blir utanför någon klubb som vi ska spela på om 4 år. Jag tror att vi kommer dala dit ner faktiskt. Och det gör inget. Det ska bli kul det också. Jag är där i så fall. Härligt, härligt. Tack. Trevligt att träffa dig, Håkan. Detsamma, Jesper. Lycka till i sommar. Tack så mycket. Håkan Hellström alltså, som har turnépremiär i Berlin idag av alla platser. Och har ni missat intervjun eller vill se den igen så finns den på TV4 Play eller på vår Facebook-sida.